Jonas Kjellman, du gör dig redo för ytterligare ett mästerskap här. Hur är känslorna inför detta EM i Polen? Det är okej. Alltså, vi är klart att vi har haft en tung början här liksom, och med träningsmatcherna vi har fått. Vi vann mot Tjeckien då, som var ett rätt så svagt Tjeckien faktiskt. Och sen så fick vi kvalificerat motståndare och då fick vi stryk i tre matcher. Så att, det är klart att det var kanske inte den bästa uppladdningen, men som sagt, det är bättre att förlora innan och än att förlora in i ett mästerskap. Du är en av de i landslaget som har gjort flest landskamp och har mest rutiner. Har du varit med om den här situationen inför ett mästerskap tidigare, att man har haft tre raka förluster och den här stämningen i truppen? Liksom? Inte vad jag vet. Inte vad jag vet. Det kanske var i början där någon gång. Men nej, inte tre raka förluster. Så sista matcherna innan åka till EM har jag inte varit med om. Men som jag sa, det är tur att de kommer där nu. Vi vet att vi har mycket att jobba på och det är oerhört lite tid, så att vi måste göra så gott vi kan på träningarna som är kvar här nu. Ni har fått in många unga nya landslagsdebutanter och lite generationsväxling. Hur är det att vara med om den resan? Liksom? Ja, men det är skoj. Jag menar, jag vet själv när jag var med i början. Liksom, det var inte lätt att vara ny och göra första mästerskapet. Det är mycket grejer runt omkring och ja, det är ofantligt mycket, så att man försöker hjälpa till så gott man kan med små grejer runt omkring hela tiden. Tidigare har ju publiken varit lite bortskämd om att det blir mycket medaljer när det är svensk herrhandboll. Ni har ett bra facit tidigare. Hur blir det att nu kanske gå in som lite underdog och inte vara den här favoriten ni ofta har varit? Ja, bortskämda. Jag har varit med i alla fall i 10 år i landslaget och det var innan min tid när de var bra, och de 10 åren jag har varit med så har vi tagit ett OS-silver och det närmaste vi har varit en fjärde plats. Så att bortskämda, ja, det var många år sedan. Jättemånga år sedan. Men vi går in i denna turneringen absolut, som du säger, som ett slå i underläge. Och ja, det är väl kanske en liten klyscha, men jag menar, Sverige är bra att slå i underläge, så förhoppningsvis så kan vi utnyttja detta nu och verkligen slå i underläge. Vi har ingenting att förlora. Liksom. Vi måste gå in i VM-turneringen och tuta och köra och inte hålla igen på någonting. Utan det är bättre, som jag ser det, som så är det bättre att slänga bort 2-3 bollar på kontringar för att det går lite för snabbt än att hålla igen och stå och stånka sig blodig i anfallsspelet till exempel. Så att, ja, det är bara att gilla läget.